Nu däremot är det kaffepausdags tillsammans med Per-Erik Nordqvist. With a pack in my back, I'm tired of transportation in the back of the hack. I love to hear the rhythm of the clickety-clack. I love to see the smoke coming up from the stack. I'm tired to hang around with Democratic fellas called Mac. So take me right back to the track, Jack. Choo-choo, choo-choo, choo-boogie, woo-woo, woo-woo, choo-boogie, choo-choo, choo-choo, choo-boogie. Take me right back to the track, Jack. Whoa! Railroad track, I need some conversation, get me back in the black. I take a morning paper from the top of the stack. I read the situation from the front to the back. The only job that's open is a man with an axe. So I put it right back in the rack, Jack. Choo-choo, choo-choo, choo-boogie, woo-woo, woo-woo, choo-boogie, choo-choo, choo-choo, choo-boogie. Take me right back to the track, Jack. Det var Good Timers. Välkommen till Café Örebro. Good Timers får inga applåder, som bland andra tittare i Rättvik har konstaterat. Vi har ingen publik i vår lilla studio, så att jag hoppas att de som uppträder hos oss ändå känner värmen från tv-tittarna, för vi får väldigt mycket brev och det är vi glada för. Idag kommer Peter Flack, ska roa Ingela Sten som kommer för att prata allvar som berör oss alla. Och sen ska vi få träffa Henry Fredriksson, en av de få som under 1900-talet har skapat en ny ost, apropå ost. Vi ska ha en lättsam tävling också. Och som vanligt är det årets svenska mästare som är pris i vår lilla tävling. Och tävlingen går ut på att du ska ta reda på vilket berömt fruntimmer vi syftar på när vi visar några bilder alldeles strax. Ett litet tillägg. Alla som har slutsiffrorna 89 i telefonnumret får ringa till oss. Och telefonnumret kommer också på det här bandet. Slutsiffrorna 89 får ringa. Alla andra får lösa gåtan ändå. Här kommer det berömda fruntimret. Thank you.
får vi se om du har hittat det berömda fruntimret. Ost är pris i den tävlingen. Vi har ett annat pris också, nämligen jägarens kokbok. Och det går till den som har tagit fram dagens trevligaste julgransprydnad. Och vi ska titta lite på våra julgransprydnader. Vi ska börja här borta. Nu har jag fått order att inte ta i dem. Jag kan berätta att det här gammaldags julgodis, jag måste vrida på den, så, har gjorts av Bella Asplund i Dylta bruk. Och sen ska vi gå vidare till fåglar som är gjort av tovat material. Tovat ull alltså, och de är fyllda av ull, så det är ren naturprodukt det här. De här domherrarna har Inger Burman. Och sen ska vi gå vidare och titta på fina vantar. Och Matti Mellergård i Östersund. Är du med? Ja, där är du. Hej. Hej. Det står på pappret som jag har fått att du har gjort 9402 vantar av det här slaget. Ja, det är väl några dagar sen då, för nu ligger det på 25 på slutet. 9425? Ja. Men hörru du, varför gör du vantar av det här slaget? Tycker du de är för små? Ja, de är väldigt vackra i granen. Ja, just det. Ja. Men jag gör dem och så sen säljs de. Och så får jag in pengar till någon välgörenhet. Ja. Det är därför. Säger du? Ja. Vilken form av välgörenhet då? Ja, jag går både till Ryssland och till Jemen. Det mesta går dit i alla fall. Och då gäller det, vet du vad, i början så tar jag jämt tvål och tvättmedel, så kan de inte hålla sig ren, kan de inte hålla sig frisk, säger jag. Du har varit i Jemen? Ja då, det har jag. Under 12 år. Och hjälpte till där nere med? Ja då, allt möjligt. Fortsätter och skickar dit. Ja, undervisade i sömnad och sånt där. Ja då, och det har jag gjort. Och hjälpt nunnor på en spetälske koloni i 4 år. Det var jättebra. Ja. För de lärde mig mycket arabiska. Tack Matti, jag önskar dig lycka till med det här fina arbetet du gör. Ja. Och jag får nämna din ålder väl? Ja, 79. 79. Ja. Tack ska du ha. Hej då. Hej. Jag har fått en mikrofon här, för den här har tydligen lagt av som jag har dold någonstans. Då ska vi titta på fler julgransprydnader. Gunn Roergård i Sparsör har gjort de här vackra änglarna. Nej, det är det inte, utan det är Marianne Olsson som har gjort dem. Och sen går vi vidare till de här. De har Gunn Roergård i Sparsör gjort. Och sen så ska vi titta på den julgransprydnad som kommer att få priset idag. Och det är de här vackra sakerna. Och det är Inger Jakobsson i Riddarhyttan som har använt kapsyler. Och sen så har hon målat in i kapsylerna. Och du kommer att få jägarens kokbok för dagens vackraste julgransprydnad. Du som vill skicka in julgransprydnad, du skickar det till Café Örebro 70184 Örebro. Och vi tar hand om det och lämnar det sedan till Röda Korset. Därmed är det dags för mer musik med Good Timers, som lämnar ljuvliga december för att minnas november. Då livet
öppet och redo bordet. Dofter janar och vinden oss manar att följa. Då solen styrs med silkes tömmar. Grå är december, men ljuv är september då natten ger oss gyllene drömmar. Ljuv är september, en kärlsbromsbölja. Hösten vi anar och vinden oss manar att följa. Men ljuv är september, du vet att vinden kommer åter. Minns då september, den ljuva september, då bara tårer pilar gråter. Bra grabbar. Någon applåd måste ni ju ha. Det är den tittaren i Rättvik som tyckte det skulle... Är det jag nu? Ser du? Nu är jag här. Hopp. Bra, då kör den där kameran på mig. Ja, då tar jag över från Per-Erik, för jag har lovat honom att jag ska göra det från och med nu. Så ni kan koppla av om ni vill göra det. Välkomna till Café Viby. Ikväll... Ja, jag har på papper, för det har ju Nordqvist med, så jag har, vi ska se. Ikväll ska vi ställa oss frågan, vad är det för fel på att bli statsminister? För det är ju ingen som vill bli det. Vi svarar ju nej allihopa, och det begriper inte jag varför. Jag tror det är bra betalt, det tror jag. Varför har ingen ringt mig? Jag vet inte det heller. I alla fall, jag tänker själva om Ingmar Bergman ringde någon ung skådespelare, vet ni, och sa, nu ska du få spela Hamlet på Dramaten. Och sa, nej, det vill jag inte. Nej, jag är nöjd med att vara dögrävare. Det räcker bra för mig. Det är som han Persson ungefär, dögrävare. Ja, typen där. Ja. Eller om han från landslag i fotboll ringde och sa, nu är du uttagen till landslag i fotboll. Du ska spela VM. Nej, det vill jag inte. Nej, det vill inte jag. Nej, utan jag, det är bra om jag får spela släpande center här i Katrineholm. Jag förstår inte vad det är för fel. Varför vill ingen bli statsminister? Den frågan kommer svar på senare. Vi har också kvällens tävling. Kvällens berömda fruntimmer. Nu kommer frågan. Jag frågar, vem spelar huvudrollen i Sound of Music med Carola på film? Och så fort ni kan svaret på det så ringer ni hit, och det kan ni göra nu
Och nu är det för sent och det var synd att ingen var kvick nog. Vi hade 4 osthyvlar och vi hade dessutom 3 miljoner kronor i potten. Ja, sen har vi julgrans, såna här julgransprydnader. Det har kommit in lite här till Viby-caféet också. Någon har ju då föreslagit att man ska rödspraya hårfotsinlägg och ha i själva julgransfoten för den ska stå bra. Men det som jag tycker är bra och som jag vill ge priset här är några såna här spärrade och utnötta kontokort som har kommit från M. Salin. Och de hörs, nu vet inte om det går fram i min mikrofon, det hörs ganska bra när man skvalpar på dem. Så. Och det tycker jag var det reparerat. Och om kameran går med mig så kan vi gå fram till Nordqvist. Hej Nordqvist, hej. Om du, den där kan du hänga din gran. Ja, självklart. Hör du på ljudet där? Att ja, det, ja bra, jag tyckte mer att den skramlade, den skvalpade. Men jo, skvalpa ligger bättre till på det kanske. Nu ska vi se, där är det då. Du, nu är det mycket kaffekoppar. Ursäkta mig att jag flyttar undan på det här. För jag tycker det är mycket som är i vägen här. Hinner vi prata mer? Ja. De har varit fram och gjort märken till mig att jag kanske pratar för mycket. Men du har ju sökt Sveriges mittpunkt. Ja. Och där anser jag att du har gjort fel. Säger du? Du har börjat i mitten. Man får börja på kanterna. Söka sig inåt. Ja, man måste ha 4 kanter på Sverige. Och då börjar du i norr, Sollefteå. Norr om det är det mest ödemark. Så det räknas inte. Sen tar du ut över havet. Ta Öland som en kant. Gotland. Det är lite kantigt, det är försumbart, tycker jag. Söderut, Vadstena, lagom. Och sen om du tar ett andra håll, Grums, tycker jag. För sen kommer Grums så nära, för nära Grums. Norge. Ja. Om du drar 4 streck kors och tvärs från det där, då möts de i Viby. Och då blir det mitten, Viby. Och det är rätt stort, Viby, så man får gå ner och förstora hoppet. Och då blir det bastuklubben. Faktiskt, det är Viby. Och så när vi sitter där helt nakna, då är vi mitt i Sverige. Då får vi göra om våra kartor. I Viby, ja. Varsågod och sitt, Hjalmar. Ja, tack. Ja. Ja, det gör du. Kan du demaskera Hjalmar till Peter Flack? Ja, det går bra. Då gör man sig att ta en glasögra först och sen lyfter den ut då peruken så där och sen tar man bort dialekten. Strålande. Mm. Kan du sätta, jag undrar om jag inte föredrar. Vad vill du ha kvar? Ja, just det. Om vi inte ska ta tillbaka Hjalmar. Ja, men du har så mycket som vi ska prata om så jag tänkte du kan få vila dig lite nu, okay. Peter. Och så ska vi gör ett raskt skutt ut i verkligheten. Eller du kanske ska förklara. Ja, vi kan titta på det. Vi tittar på det. Okej, då tittar vi på det här. Undra, det är talangjakt i parken ikväll. Då måste du vara med. Nej. Var inte så negativ, du som är så rolig. Alltså min Konrad, han är rolig han. Det finns ingen som kan berätta en historia som Konrad. Det säger alla, eller hur Konrad? Tja. Jag tjatar inte, jag säger bara berätta en rolig historia så hon får höra hur rolig du är. Ta den där om kannibalhövdingen som bodde i mörkaste djungeln och som fick sig ett ordentligt skråmål. Ja. Och då fick han så ont i magen och alla undrade hur det kunde komma sig. Ja. Och då sa han att ja, det finns ju vissa människor som man inte tål. Ta den är rolig. Ta den, berätta nu. Va? Var inte en sån tråkmas utan berätta den nu. Ja men berätta det. Berätta den nu då. Jo. Det var en kannibalhövding som bodde i mörkast. Jo, så nu har du berättat hela poängen. Och förstört hela historien. Ja, men. Och inte nog med det. Med. Inte nog med. Inte nog med det. Du har förstört hela kvällen för mig. Det är som vanligt. Jag som hade glatt mig åt att du skulle få vara med i talangjakten. Nu går vi hem. Vad skrattar du åt? Åt det där att det är vissa människor som man inte tål. Tyst, Konrad! Mm. Ja, som de säger i Karlstad. Vad är detta? Det här var en liten kort sketch ur ett större sammanhang då, som heter Hjalmar i parken. Vi filmade i somras för tv 6 halvtimmar med Hjalmar och andra gubbar som jag gör också i parken. Vi kallar det för Vibyparken, men vi hittar en annan liten idyllisk park i Brevens bruk som ligger 5 mil söder om Örebro. Detta kommer efter nyår någon gång? Ja, det blir en serie i 2:an och det kommer efter nyår. Jag vet inte när det börjar, men i januari någon gång så tror jag att det ska komma igång. Jag skulle vilja få gratulera också. Ja, du har ju fått tack. Väldigt mycket fina recensioner efter premiären på. Ja, vi låg med lite sen premiär den här gången i november. Men nu har vi rullat igång och nu spelar vi på Parkteatern. Och det, ett år framåt. Ja, tänk om det vore så. Vi hoppas det. Det vore ju kul om det gick. En fråga innan. Du bredde ut sig så mycket med mittpunkten. Men i alla fall. När du går in och pratar med publiken en kvart ungefär och värmer upp. Och det är ett jättefint nummer. Klarar du av att hålla reda på om du har sagt en sak
samma dag eller igår? Nej, det ställer till problem. Alltså jag har ju mitt Hjalmar-prat. Det är mycket prat. Jag använder inte allt varje föreställning, utan jag plockar ur det där. Och då kan det bli så att ibland tänker jag, har jag sagt det eller har jag inte sagt det? Var det igår kväll jag pratade om det, eller har jag sagt det tidigare? Så det där är svårt. Men hittills så tror jag har klarat mig ganska bra. Tack. Vi har ägnat oss åt mittpunkten. Den ligger i Viby. I Viby, numera. Från och med nu. Ja, utmärkt. Nu ska vi lyssna på... Nej, det ska vi inte. Jag måste... Ja, visst. Vi ska ge oss ut i skogen. Titta. Jag är lite virrig, vet du, efter att ha träffat Hjalmar. Det är mitt fel, Vi ska ut i skogen. Och där ska vi få träffa en man som skriver texter och musik med hjälp av inspiration från skogen. Jag bara kör min bil, mil efter mil. Jag lämnar gård och by, är långt bakom mig. Varenda dag likadan, en vägarnas man. På nattens stjärnor är mitt enda sällskap, alltid på väg. Slutat räkna timmar eller dagar. Efter 30 år med ratten i min hand. I småskolan sjöng jag den första countrylåt som jag kan minnas i alla fall. En låt som heter The Streets of Laredo. Hur kom det sig att du plockade upp det? Ja, jag vet inte. Jag skulle väl vara vrång antar jag. Inte lyssna på... dansband och Beatles som de andra gjorde, utan jag skulle helt enkelt ha någonting som jag skulle lyssna på. Lite avvikande som man alltid har varit. Det var det? Ja, man går sina egna vägar, vet du. Helt klart. Och så fastnade du för just den musiken då? Ja, jag vet inte varför, men countrymusiken, det sitter djupt, ser du. Om det har att göra med reinkarnation, för jag är född det år som Hank Williams dog, 1953. Han dog ju på nyårsdagen 1953 och jag är född den 9 juni 1953. Jag brukar som regel vakna klockan 4-5 på morgonen. Vad ser du då när du åker till jobbet? Ser allt möjligt. Man får se mycket på morgonen om man är uppe. Björnar och älgar och allt möjligt. Och det är väl kanske det också som en del av inspirationskällan, att man har lugnt omkring sig. Tankarna får liksom vandra fritt, om man säger. Sitter du hemma, eller om du är hemma i studion eller var du nu är någonstans, då är det ju oftast en massa andra saker runt omkring det som stör, om man säger så. Björnar och älgar. Vargar också? Ja, jag har aldrig sett någon levande, men jag har sett spår. Och jag förstår du tänker på den här vargspår. Jo då, det var faktiskt ett vargspår jag såg en vår. I fjol våras. Fast det var uppe efter en å i Orsa här då. Vi var ute och frun då. Och tittade till någon koja som vi har där uppe. Och då fick jag se ett vargspår i snön. Och tänkte, det blir en bra låt. Så jag gick hem och skrev en låt om det där vargspåret. Känner blodet rusa runt i varje ben. Ser faran lurar bakom varje stock och sten. Du anar en skugga som slukar allt som kommer i dess väg. Och rökar på ett steg precis som djuret gör. Man känner sig lite privilegierad faktiskt, för att man har tillgång till naturen på ett annat sätt än många andra då. I sitt jobb också. Många av svenskarna har tillgång till naturen bara på semestern så att säga, och på fritid. Och jag har tillgång till den till och med när jag jobbar. Och ja, det är fantastiskt ibland vilka vyer man kan se. Kan du beskriva den här? Ja, du kan ju helt plötsligt en dag bryta igenom någonstans. På en väglinje då, en skogsbils,
järnvägslinje. Och så får du en väldig utsikt över någon sjö eller någonting. Och då är det ju lätt att bli inspirerad faktiskt. När man får en sån utsikt. Tänkte att det här tar sin tid. Men för en man som jag som lever att köra i alla år så länge som jag minns, det spelar ingen roll om du går i morgon, för jag vet ju att jag når mitt mål till slut. Jag bara kör min bil, det är mil efter mil. Jag lämnar går och bilar långt bakom mig. Varenda dag likadan, en vägarnas man. På nattens stjärnor är mitt enda sällskap. Alltid på väg. Räkna timmar eller dagar. Efter 30 år med ratten i min hand. Och jag har rest längs vägarna från norr till söder. Och jag har sett det mesta av vårt långa land. Det är Gunnar Bäcke. Hur känns? Jag ska flytta på micken lite så att du syns ordentligt. Ja, ja, det är bra det. Hur känns det att spela med Good Timers? Jo, jag tycker det är en bra orkester. Men du, att sitta ute i ödemarken i Dalarna ibland och så blir det cowboysångare av det. Det kan vara ganska ensligt hör du ibland. Ja, det kan det faktiskt vara. Men jo, det, man, jag vet inte varför. Ja. När du är ute och spelar då, då har du börjat använda dig av ditt eget material. Ganska mycket. Ja, jag försöker i alla fall. Men det är klart att vill folk höra gamla covers så måste man ju lyssna på publiken. Mm. Man får så att säga prostituera sig lite. Säger du? Tycker ja. Du att det är det? Nej då, det är det väl inte. Det är skojigt att spela covers också. Men jag tycker det är en styrka att försöka
spela eget material så mycket som möjligt. Men om vi nu vill höra en gammal goding, vad kan du tänka dig att göra då då? Ja, vad ska vi fundera på då? Jo, vi kan ta en riktigt gammal, en gammal klassiker, en som kanske var en av de första jag lärde mig. En låt som handlar om en maträtt i Louisiana. Varsågod, räkna in du, räkna in du. Okej. Ready boys? Well, goodbye, Joe. Me gotta go. Me hold my own. Me gotta go. Pull empty rows down about. I might eat fun, sweet as one. I me hold my own. Son of a gun. Well, that big fun on the play. I wear jambalaya, crawfish pie, and a fillet gumbo. Because tonight I'm gonna sing on sure. Catch all the fish in the bow. Swap my money by Yvonne, what you need. Son of a gun, we'll have big fun on the vile. Well, you have a lie, crawfish pie, and a filet gumbo. Because tonight I'm gonna see my mom share me. Ja, jambalaya serverades av Gunnar Bäcke. Nu ska vi servera ost istället. Ost som tillverkades av kvinnor på 1500-1600-talet. På 1700-talet kom en schweizare som heter Dubba till Skåne 1786. Och han introducerade en schweizerost som så småningom blev herrgårdsosten. Men i Västgötland, där fanns en dam som hette Leonore Mortensen. Hon gjorde en västgötaost som finns kvar än idag. Och den togs upp av en kvinna uppe i Västerbotten, Eleonora Lindström. Och hon gjorde en variant på det, och det blev Västerbottensosten. Den här osten som jag har bredvid mig här, som kanske inte syns i bilden, vet jag inte, men den tillkom på 1900-talet. Och nu ska vi ägna oss åt en annan ost som också introducerades, ja, för bara 40 år sedan. Mjölk och filmjölkskultur blandas. Salpeter tillsätts liksom ostlöpen. Mjölken värms till 31 grader och den stelnar. Efter ett par timmar skärs den stelnande massan i små bitar. Och vassle tappas av. Och ostbitarna förs över i formar. Ostbitarna pressas ihop naturligt, men får lite hjälp på vägen.
Ostarna får sälta i lake och där ska vi strax lämna processen en stund för att reda ut hur det gick till när platschefen Olle Linde och ostmästaren Henry Fredriksson på mejeriet i Säffle år 1956 åkte till Danmark för att titta på mejerier och komma hem med en trollformel på en ny gräddost. Fast den här duon bestämde sig för att göra något annat. Så på nattkröken när vi hade ätit middag så satt vi på ett hotellrum i Rödding där vi hade sett denna tillverkning. Och Olle Lind och jag, vi diskuterade ost som vi alltid gjorde när vi hade en stund över. Vi drack ett glas whisky och hade en trivsam kväll. Och då kom vi faktiskt fram till att tänka om vi skulle kunna göra en 60 plus Havarti. Det var en gräddost utav Havarti-typ. Och Havarti-typ, vad är det? Ja, det är en dansk ost från början som är kittbehandlad med en bakterie som heter linens. Och den behandlar osten på ytan med och den hjälper till att bryta ner äggviteämnena utifrån och inåt. Och lämnar efter sig en specifik kittarom. Vad sa cheferna i Värmland när ni kom hem med sådana idéer? Ja, när vi kom hem med den här idén så fick vi besked. Okej, sätt igång och tillverka, bara det blir bra. Och eftersom vi hade en tillverkning av portsalutost som var kittbehandlad också hade vi ju en viss del av möjligheten att starta. Men hur lång tid tar det att försöka och pröva sig fram till en ny ost? Ja, vi startade ju då ungefär mitten på 1956 och ett år är därefter var vi färdiga att försöka sälja. Då hade ni en ost? Då hade vi en ost, ja. Men inte något namn? Konsumtionsfärdig. Men inte något namn? Inget namn, nej. Hur gick det till då? Ja, det är en annan historia. Då var vårt uppdrag slut och då var det försäljningsavdelningen inne i Karlstad. Det bestod av en man. En person som heter Einar Olsen, en legendarisk person och min synpunkt sett framför skolkamrat med Tage Erlander från Ransäter. Och det var han stolt över så länge han levde. Han och disponenten tror jag det var som kom fram till att man borde kalla den för kavaljerost. Kavaljerost, det vet vi, det har sin anknytning till Rottneros. Och där fanns det en ägare att ta bruket där som heter Major Paulsen. Jag fick i alla fall i uppdrag att paketera en ost till disponenten herr Ivert Nilsson. Han skulle åka och hälsa på honom. Och då hade tydligen namnet Cavalier kommit fram som förslag. Och han fick den här osten i gåva med löfte att vi fick använda namnet Cavalierost. Jag tror han ville ha en ost då och då, särskilt till jul. Hallå Anders, du sköter väl om din ost väl? Ja, som du ser så håller vi på och packar leveranser ut i Sverige. Så vi... Håll igång produktionen. Det låter bra. Jag känner mig trygg. Ja, och Anders Olsson, ostmästaren som var tillsammans med Henry, det är han som ser till att den här osten fortsätter att produceras. Nu ska vi byta ämne. Varannan kvinna kommer att få benfraktur eller fraktur på sitt skelett. Därför att kvinnors skelett urkalkas. Och urkalkas mer än andras. Är det så, Ingela? Mm, det är det. Eller andras, mer än mäns skelett. Ja. Mm. Ja, just det. Varför blir det så här? Ja, det är lite orättvist faktiskt. Alltså kvinnors skelett urkalkas i samband med klimakteriet. Då mister vi ganska mycket av vårt skelett. Och därför så, i kombination med att vi blir mycket äldre nu för tiden än vad vi blev för, så drabbas kvinnor av benskörhet eller osteoporos som det också heter. Så ett hårt skelett, det vittrar på något sätt? Ja, det blir en urkalkning av skelettet, så det blir mindre mängd skelett helt enkelt. Mindre massa? Ja, mindre massa. Ett glesare nätverk i skelettet kan man säga, och då blir det lättare en fraktur. Mm. Och detta blir det på grund av menopausen? Ja, framförallt då i klimakteriet. Men sen är det ju det med att man måste bygga upp skelettet. Och det gör man fram till man är 25-30 år ungefär. Och då är det tre saker som är viktiga. Och det är kalcium då. Mjölk och mejeriprodukter framförallt. Och det är motion. Och det är vitamin D som man får när solen lyser på huden. Det samverkar? Ja, precis. Man måste motionera för att få ett starkt skelett. Och man måste ha rätt så mycket kalcium för att det ska bli starkt då. Så att det måste man... Så att man hamnar vid en nivå vid 30-årsåldern. När man liksom, då har man ett skelett som sen ska hålla livet ut. Sen gäller det att bevara, hålla i det här skelettet. Men just därför så är mjölk och motion just viktigt vid uppväxten när man är barn och ända upp till 30 år. Du, det är borta vid den kameran. Där står Emma som jobbar som kamerapassare just nu. Kom hit, kan du komma Emma? Som har laktosintolerans. Vad innebär det? Det innebär att jag inte kan äta några mjölkprodukter alls. För att bli sjuk.
Jaha. Och vad gör du då för att bygga upp ditt skelett? Jag vet att du tränar mycket med, ja, vad är det nu, är judo och allt möjligt sånt där. Ja, kampsport. Ja. Men vad gör du för att få kalcium i det? Jag äter ju lite ost. Så jag äter väl några skivor ost i veckan sådär. Men annars så, om man äter mycket annat mått så tror jag att jag kan få i mig det ändå. Ett par skivor ost i veckan, Ingela? Ja, det är ju för lite det. Då måste du äta väldigt mycket grönsaker till exempel. Ja. Men i svensk kost så är mjölk och mejeriprodukter den viktigaste kalciumkällan. Så att om man inte kan dricka mjölk så ska man vara noga med att äta yoghurt. Ja. Och framförallt ost förstås. Så en tallrik yoghurt per dag och 5-6 ostskivor behöver du nog per dag, tror jag. Jag menar, en tallrik yoghurt per dag och några skivor ost per dag, det lever du inte upp till? Nej, det gör jag inte. Vad är det för grönsaker du äter som du ska fylla funktionen? Jag äter väldigt mycket broccoli, måste jag säga. Det är min favorit. Det är det? Ja, jag äter väldigt mycket av. Jag var på ett seminarium en gång där en professor pratade om det här. Jag blev fascinerad. Men sen tycker jag Ingela nästan på är bättre att redogöra för hur det är. Så att jag begriper. Men broccoli. Och det är bra. Det är den allra bästa grönsaken. Eller broccoli och vitkål är bra grönsaker. Men det tar 9 portioner broccoli för att ersätta 1 glas mjölk i kalciummängd. Så att ät på du med din broccoli. Så att säga. Ostgratinera den. Ja. Gärna. Mm. Mm. Alltså 9 portioner per dag istället för 1 glas mjölk. Mm. Det är inte riktigt uppe i kanske. Det är det inte. Det blir lite ensidigt. Kan går det att kontrollera hur vi bygger upp skelettet på något sätt? Ja, man kan mäta bentätheten och det tror alla forskare att man kommer att göra mycket mer i framtiden. Mm. Att man kommer att titta på hur skelettet ser ut vid olika åldrar för att kunna bedöma vilken riskzon man ligger i. Ja, vad säger du, Emma? Är det här något att fundera på? Eller? Kommer jag bryta benen när jag blir äldre alltså? Ja, risken finns alltså. Du ska ju motionera också. Det är inte bara maten, men motion och sådär då. Men peta är lite mer medieprodukter, det tycker jag. Ja, vi har haft diskussioner om det här flera dagar, Emma. Då, så att men Emma är mitt i riskgruppen, för det är tonårstjejer alltså som har minskat sin kalciumkonsumtion väldigt mycket. Mjölkkonsumtionen totalt sett har gått ner. Mm. Du får gå tillbaka till ditt jobb. Tack Emma, så fortsätter vi diskussionen sen. Ja, det blir varje lunch i fortsättningen här på jobbet. Ja. Jaha, så att men de äldre nu då som redan har ett lite uttunnat skelett. Vi som är över 30 liksom. Ja, just det. Ja, just det. Hur gör man då? Ja. Mm. Jo, man ska fortsätta med mycket kalcium för att man byter ut skelettet hela tiden. På 7-8 år har du bytt ut hela ditt skelett, Per-Erik. Mm. Och då måste du fylla på med kalcium så att du har möjlighet att förnya skelettet. Och så motion, dans till exempel. Bra motion för skelettet. Och så D-vitamin. Var ute i solen och så att D-vitamin kan bildas i huden och så. Okej. Okay. Alla som sitter hemma och tittar på Café Örebro nu kan ni ställa er upp och bjuda upp. För här kommer Good Timers med Cherry Baby. Can you
Cherry Baby heter melodin, Good Timers. Och ja, det var sång i den högre skolan. Nu säger jag välkommen till Rut Sabel från Borås. Ja, hallå. Hej. Hejsan. Du har klarat gåtan om det berömda fruntimret. Ja, vad heter hon nu? Bang. Ja, Bang. Barbro Alving. Ja, strålande. Ja. Och det tog du? Ja, det tog jag på första bilden. Det gjorde du? Ja. Det var inga problem. Nej, jag tittar på hennes frisyr. Säger du det? Ja. Hur kommer det sig? Är du duktig på frisyr? Nej, men hon har haft en speciell frisyr tycker jag. Hon har haft ett kortklippt hår. Ja. Ja, vad gör du? Ja, nu är jag pensionär. Ja. Och har det bra. Har du börjat förbereda julen? Ja, det har jag gjort lite grann. Du har inte skickat en julgranspynt? Nej, det har jag inte nej, gjort. Nej, ja. Får vi skicka en ost till dig? Ja, tack. Jäkligt ja. Gärna. Den kommer inom en vecka ungefär. Mm, tack ska du ha. Bra, tack, tack. Tack, hej. Hej då. Det var det. Jag hoppas att jag får besök på den här platsen utav Nils Gunnar, men du säger Nisse ska det vara. Ja, det får du välja själv. Så. Ja, ja. Som jag pratat med Ulrik och Dave tidigare i andra program så skönt att få lite variation. Ja, de skickade fram dig därför att du är ansvarig för en del av repertoaren. Ja, det stämmer. Jag har väl både skrivit texter och låtar då. Arrangemang också. Blivit lite sådär musikalisk bakgrundsfigur ja, fast framgrunden. Så. Vad trevligt. Ja. Och det blir en texter på svenska också? Ja, och det är väl där vi överraskar lite grann God Timers nu med nya skivan i januari. Jaha. Ja. Alltså det kommer det svenska låtar? Hälften av materialet ja. Är på svenska, ja. För ni är ju kända för att ni har mycket 60-talslåtar. Ja. Gamla godingar som ja, vi tycker om. Vi kommer att överraska även på den sidan kan vi lova. Säger du? Ja. Ni bryter inte helt nu så att... Nej då, oh nej. Men vi går ännu längre tillbaka i tiden. Jaha. 1917 är äldsta låten på skivan från. Säger du? Ja. Och den... Men det hör man inte om man säger så. Nej, nej. Ingen raspig husbonden röstversion kanske, inte. Vi får se. Nej. Vill du inte berätta vad det är heller? Jo då, just den låten är Way Down Yonder in New Orleans som är en gammal Dixie-historia från början. Men där har vi släppt loss Todde och raspig rock'n'roll-gitarr så att det kommer att bli. Ni ska avsluta programmet med en låt strax. Vem har gjort den? Det har du undertecknat då gjort, ja. Det har du gjort. Ja. Vad heter den? Jag ska älska dig heter den. Ja. Bra. Icke att blanda ihop med den som Lasse Stefans hade. Alltså, nej, det är din. Nej, det är min. Det är viktigt. Jag ska älska dig. Det är mycket viktigt. Gå och greppa basen nu så ska jag berätta vad som kommer imorgon. För imorgon då får vi besök av Cyrano, Mikael Samuelsson, som har gjort Fantomen på Operan i 6 år. Och sen så kommer Johan Stengård hit och spelar saxofon. Och sen ska vi få träffa Walburga Douglas som är barnbarn till den österrikiske ungerske kejsaren. Och en hel del annat. Så jag hoppas att du är med och tittar imorgon också. Nu lyssnar vi till Good Timers. Hej då! Denna morgon vill jag möta på din arm. Då ska jag plocka ner din stjärna eller fånga månens ljus. Kanske linda solens strålar kring din hals. Jag ska lära vinden sjunga mina sånger i ditt hår. Jag ska söka jag ska låta världen veta
ska bygga nu.